Här är vi, dagens datum. Ja, eller ifall, Åse, du också nämnde att vi ska komma ihåg att vi gör det här för eleverna. Den bilden ni ser där är en målbild som vi har, där vi tänker att det sitter elever och genomför ett digitalt nationellt prov eller betygsstödjande bedömningsstöd i Skolverkets provtjänst, och de ser nöjda ut. Kanske även glada, men de är i alla fall nöjda att de har fått en rättvis och likvärdig chans att visa upp deras kunskaper i just det ämnet. Så att det inte har blivit ett test av huvudmannen av skolans IT-infrastruktur och inte heller elevens digital kompetens. För de saker ska finnas. Så att det blir ett test i matematik eller svenska eller vilken ämne det nu är. Så det är dit vi jobbar för, men det är mycket som ska göras innan vi kommer dit. Idag tänkte jag visa kort tidplanen, information om var ni kan hitta vår information och stöd, hur ni kan nå Skolverkets support, kort huvudmannens ansvar gällande teknik, och det har Åse redan nämnt, så den tar jag kort. Sen pratar vi lite om verifieringstester, framförallt de nya som kom i måndags, som gäller överföring av användaruppgifter. Lite kort om webbutbildningen och sen även några erfarenheter vi har från de tester, framförallt de tester vi har gjort under hösten med våra försöksskolor, som vi har försöksskolor. Jag kom på att jag ska också sätta upp en liten klocka där så att jag håller mig till tiden. Så. Mycket information på den här. Under våren är det betygsstödjande bedömningsstöd i årskurs 6 som är först ut. De är frivilliga. De finns i de ämnen som står där, biologi, fysik, kemi och samhällskunskap. Sen från nästa läsår, så den som börjar efter sommaren 24, kommer vissa prov på gymnasieskolan vara digitala. Nu är det oftast inte så många som genomför just de proven på hösten. De allra flesta genomför dem under våren. Oftast läser elever den kursen på ett helt år. Men vissa, beroende på hur de har lagt upp kursen och programstrukturen på gymnasienivå, vissa gör de proven i engelska 5 eller engelska 6 eller svenska 3, svenska som andraspråk 3 på hösten. Annars, de allra flesta kommer göra dem sen till våren. Och sen är det några under våren som blir digitala. Och då, när de har väl övergått till att vara digitala, då fortsätter de göra det. Ni ser den boxen där som är hösten 2025, har ganska mycket text och olika siffror och motsvarande. Det är för att då införs ämnesbetyg på gymnasieskolan. Och därför blir det en liten förändring i numrering och namngivningen. Det är också då som komvux blir, så det är ingen komvux förrän hösten 2025. Och sen våren 2026, då blir det de sista proven digitala. Tidigare var årskurs 3 med på grundskolan, men regeringen har tagit bort dem från uppdraget. Och ibland får vi frågor om SFI, den har aldrig varit med i uppdraget att digitalisera provet, så de är fortfarande på papper. Kort länk till landningssida för all information om digitala nationella prov och betygsstödjande bedömningsstöd i Skolverkets provtjänst är skolverket.se/dnp, digitala nationella prov. Och då ser första sidan ut sådär just nu. Vi ska faktiskt uppdatera den under januari för att försöka få en lite bättre struktur för allting. Och samt att snart blir det att de genomförs också. Då behöver vi ha information om just att genomföra, inte bara att förbereda. Vi har en del support. Vi kan ge stöd kring de saker som, ja, om man har frågor om vad man får och inte får göra. Och det kan gälla pappersprov och digitala prov. Men också vissa saker kring tekniken. Det finns en kontakt oss-sida. Man kan också ringa. Om man får de här valen på knappval när man ringer. Men om man väljer nationella prov på webbformuläret i nästa steg så kan fråga vad frågan gäller. Och om det är just en fråga om teknik, då kan man välja att det är en teknisk fråga.
Och då kommer den internt till de hos oss som kan tekniken. Och då får du ett svar snabbare. Men när vi pratar om vad det behövs, och det är viktigt att man tittar på det som från ett huvudmannanivå och sen neråt tänker man kanske i styrkedjan till skolan heter. Vi vet i praktiken om man är mindre enskilt huvudman och kanske bara en skolenhet, det är inte alltid så att huvudmannen är så stark och det är kanske mycket som ligger på rektorn. Men det är viktigt att huvudmannen förstår att det här blir en förändring i som behov och krav på skolan för att kunna genomföra prov. Och de här blir digitala, det är en internetbaserad provtjänst. Så det är väldigt viktigt att det finns digitala enheter till alla elever och skolpersonal. Och vi har information och detaljer kring det, så jag ska inte gå in i dem idag. Internetuppkoppling behövs, den behöver vara stabil och ha tillräckligt kapacitet. Och sen nämnde att internetstiftelsen har tjänst för att mäta internetuppkopplingen, kapacitet, bredbandskoden. Och det är den vi pekar på som ett sätt att testa. Den bredbandskoden matchar väldigt väl hur provplattformen som vi använder, som är upphandlad, hur den levererar data, uppgifterna och media. Så det är bra att testa dem med den. Ni behöver säkerställa förmågan att överföra användaruppgifter till Skolverket. Det finns tre olika sätt, två är maskin till maskin och en är vid fil. Jag kommer visa dem som en inledning till verifieringstesterna, så jag kommer återkomma till dem snart. Lite mer information om det. Att logga in, när ni har väl berättat för Skolverket vilka användare, vilka elever och skolpersonal behöver kunna logga in, då behöver de logga in. Och skolpersonal är det inloggning med e-legitimation för att säkerställa att det verkligen är den personen som ska logga in. För elever behövs det dock inte. De elever kan, när de loggar in och bara får tillgång till ett prov som har varit aktivt tilldelat till dem. Och det enda de gör i det provet är att svara på uppgifterna. Medan skolpersonal kommer in och ser personuppgifter över elever i den skolan. Och kunna, beroende på vad de har fått behörighet, göra bedömning, titta på resultat. Så då är det viktigt att vi säkerställer att det verkligen är den personen det ska vara. Sista punkten är att säkerställa lokal support. De här delarna som ni ansvarar för att ha på plats, det kommer Skolverket inte kunna ge någon stöd för kring om det någonting går fel med digitala enheten eller om inloggningen strular. Vi har inte möjlighet att återställa lösenord eller hjälpa med de saker. Vi kan hjälpa med saker som ligger hos oss. Men om det är ni som har fixat och tagit fram de delarna, då behöver ni också kunna stödja användarna i det om det är någonting som inte fungerar. Jag kommer att prata lite nu om behandling av personuppgifter i provtjänsten. Och den här informationen är väldigt ny från förra veckan. Inte ens på webben när vi jobbar på formulering på webben, men vi har sagt det. Och det är att under våren, nästa vår, så kommer vi inte kunna ta in personer med skyddade eller sekretessmarkerade personuppgifter i folkbokföring in till provtjänsten. Så de kommer inte kunna finnas med som användare i provplattformen. Och det bygger på en juridisk bedömning att vi behöver vidareutveckla provtjänsten innan vi tar emot sådana uppgifter. I vårt system så är det redan byggt så att när uppgifter kommer in till oss så gör vi Skolverket en koll mot folkbokföring för att säkerställa att det inte finns någon som har skyddade uppgifter. Och om de har det, om de kommer till oss ha det, då kommer det inte gå vidare i processen hos oss, det som interna flödet för att till slut komma till provplattformen och bli ett användarkonto. Om det skulle vara, ja, vi också gör den kollen mot de uppgifter som redan finns i provplattformen. För det skulle kunna vara så att någon förs över, får ett användarkonto och någon tid därefter får att deras uppgifter blir skyddade i folkbokföring. Och då har vi rutiner för att om den upptäcks av vårt system, då kommer det kontot kunna
låsas och så blir rutiner kring det. Jag är inte insatt i detaljer, men de har tagit fram ett sätt att skydda det kontot om det visar sig att de uppgifter är skyddade enligt folkbokföring. Men mer information om det kommer upp troligtvis nästa vecka på webben för mer lite utförlig beskrivning. Bedömningsstöden under våren är frivilliga, men vi förstår att det här skulle kunna innebära att man väljer att, ja, att det kan skapa utmaningar. Men till nästa läsår, så hösten 24, då kommer vi göra en stor uppgradering, vidareutveckling av vår tjänst där vi kommer kunna hantera det här. Så det är bara under det här första våren som det gäller. En sak som inte gäller första våren men kommer gälla framöver, och den finns numera sen i onsdags på webben skolverket.se, att det kommer inte krävas PUB-avtal mellan Skolverket och huvudmännen. Och den kort sagt bygger på att huvudmännen, ni har ju rätt att behandla de uppgifter, ni skickar dem till oss och sen får ni tillgång till dem igen via vår provtjänst. Jag är inte jurist, så jag kommer stanna där, för det är det jag har läst på webben. Det finns ju mer där ni kan läsa. Om ni har ytterligare frågor kan ni höra av er till Skolverkets support. Men det var ett sätt att gå in i överföring av uppgifter, vilket på tekniska kallas oftast för provisionering. Det är att föra över uppgifter för att sen skapa ett användarkonto. Man kan göra det maskin till maskin, så när man har satt upp det så blir det automatiskt. Behöver inte förstå kanske alla delar i bilden, men till vänster har ni huvudmannens IT-infrastruktur och till höger har vi Skolverkets med lite olika delar. När maskinerna ska prata med, och jag kanske ska backa och säga, det här lösas oftast av leverantörer. De kanske behöver hjälp med vissa saker, men själva tekniken bakom är oftast en leverantör i deras system som gör det här. Att ni behöver ju se till att uppgifter finns i det system eller tjänsten ni använder, men att resten, själva byggandet av de här stegen jag kommer visa, är det leverantörer som gör åt det. Men först måste våra huvudmannen och Skolverket autentisera att det verkligen är Skolverket och det verkligen är Stockholms stad kanske, eller Malmö eller Göteborg eller friskola X. Sen finns det ett annat steg som ytterligare försäkrar att det här är korrekt auktorisering. När det är gjort, om man tänker att det skulle vara som när man hämtar ett paket från postombudet och man visar lägg för att säga, ja, men jag har ett paket, ett julklapp som väntar från min mamma. Det är lite samma syfte, man visar lägg för att säkerställa att det är rätt åt båda håll. När allt den där är gjort, då flödar data i den riktningen som de lilla pilar överst. Så datan flödar från huvudmannen till Skolverket. Och den är krypterad. Så det är ett sätt, maskin till maskin. Då om ni har det, om ni inte byggt något själv, vilket vissa huvudmän har. Men annars är det att prata med de leverantörer av ett. Om ni har ett skolregistersystem eller ett elevadmin eller LMS. Någonting där ni har alla uppgifter om eleven, kan ni prata med dem. Skulle jag rekommendera. Om ni inte har en sån system, om ni kanske har det uppgifter i ett kalkylark eller något annat, eller om den system ni använder inte kan lösa det, då finns det möjlighet att använda filöverföring. Då lägger ni in alla uppgifter i en Excel-mall och sen loggar in och laddar upp filen. Och då ser bilden lite ut så här. Här är huvudman. Sätt ihop det data som vi behöver i mallen. Sen loggar man in i den här tjänsten. Jag kommer berätta lite mer om det snart. Den heter administration provtjänsten. Loggar in, laddar upp filen och sen resten görs automatiskt. Den går vidare till en provision, alltså ett system hos oss, för att sen gå vidare till provplattformen där ni kan logga in. Om man har ett fåtal elever, då är det här kan vara ett bra alternativ om man inte har som system som gör det redan. Det som vi publicerar i måndags får länka till verifieringstester för det här. Instruktioner finns på
sidan där vi har alla verifieringstester samlade. Och det är en av länkarna, jag lägger den i chatten lite senare. Det krävs tilldelad fullmakt för Bolagsverkets e-tjänst Mina ombud. Jag kommer berätta mer om det alldeles strax innan ni ställer frågan. Men lite om verifieringstesterna. De utförs i en testmiljö av vår e-tjänst, administration provtjänsten. Så det här är som de har skapat en kopia av den i testsyfte. Och i den miljön, testmiljön, då skickas uppgifter inte vidare. Så det blir som, det skapas inget användarkonto. Det är bara att se att tekniken att överföra uppgifter fungerar. Och då blir det en del validering för att säga att till exempel i mallen om i kolumnen för personnummer, om man har skrivit ABCDE, då kommer den studs och säger nej, men det här är inte ett personnummer. Eller om man har skrivit kanske bara 6 siffror istället för det antalet som bör vara det, då kommer det säga att det är som ofullständigt personnummer. Eller att om e-postadress för mig, mitt fall kanske var richard.wall, så det inte hade @skolverket.se. Så lite sådana valideringar att det ser korrekt ut. Den kommer aldrig veta att den är rätt person, för det vet ni, men den kan se att formatet ser korrekt ut. Och det gör testerna. Och det är samma sätt som det görs i den riktiga miljön som kommer sen mars någon gång, tror jag det blir. Gör det på riktigt. Men jag återgår till punkt 2 där om att tilldela fullmakt. Och det här är viktigt i första steget när någonting blir digitalt. Så behöver Skolverket veta att den personen som gör det första steget verkligen har rätt att representera huvudmannen. Och det är kanske inte den personen som ska göra allting i administration provtjänsten. Inte den som går in och laddar upp filen till exempel med användaruppgifter. Men den har rätt att representera huvudmannen och säga att ladda upp filen, men det ska Åsa göra. Så nu tilldelar jag fullmakt till Åsa så hon kan göra det. Så de här fullmakterna ger tillgång till administration provtjänsten. Och fullmakterna tilldelas av huvudmannens representant i Bolagsverkets e-tjänst Mina ombud. Men vilken då är huvudmannens representant? Ja. Om antingen en firmatecknare, så att om man är en huvudmannaform som har redan en eller flera firmatecknare registrerat hos Bolagsverket, då är det de som kan det. Och de kan redan nu logga in i Bolagsverket. Eller egentligen kan alla logga in i Bolagsverket, men när jag gör det så ser jag ingenting, för jag har ju som inte firmateck för någonting. Men jag var tvungen att göra det för att testa, se om jag kunde komma in. Om man tillhör en huvudmannaform som inte har en firmatecknare hos Bolagsverkets register, då har ni fått möjlighet under våren att anmäla en kontaktperson. En huvudkontaktperson har vi döpt den till Skolverket. Och det är den personen finns i ett register hos oss. Och systemen pratar med varandra så att den personen kan också logga in till Bolagsverkets e-tjänst Mina ombud och där ser jag den huvudmannen eller de huvudmännen den personen kan agera åt. Superviktigt att tillgängliggöra de här fullmakterna med omsorg. De kan överföra uppgifter. Personer som får dem beställer HID som ett sätt för inloggning. Jag tror Mattias kommer prata lite mer om det kanske i detalj sen. Och även att ta emot information om det har funnits personer med skyddade personuppgifter i antingen överföring eller om de har blivit det under tiden och varit i provtjänsten. Och där kommer de kunna se personuppgifter. Så då är det viktigt att man tänker till innan man tilldelar dem. Där har ni det. Förlåt, jag klickade efter jag sa det istället för innan. Nästa bilden kommer visa lite flödet med Mina ombud. Man tilldelar fullmakt. Sen kan den eller de personer som fått fullmakt gå in i den här tjänsten för att överföra användaruppgifter. Just nu är det in i testmiljön för att testa överföring av användaruppgifter. Men det är när den administration provtjänsten
Den riktiga miljön öppnar den 13 december, men då kommer man inte kunna göra allting. Det här att överföra användaruppgifter till provplattformen, det kommer i mars nästa år. Sen när man har gjort det i provplattformen, då är det att logga in, och då har vi nämnt det tidigare att det är för elever är det användarnamn och lösenord, och för personal är det det plus i legitimation. Och där inne kan elever genomföra prov, och personal kan övervaka när man genomför prov i klassrummet och sen rätta och bedöma. Och support. Skolverket har support kring de delar vi ansvarar för, och huvudmannen skola ansvarar för lokal IT-support för de delar de ansvarar. Jag tror att jag börjar använda upp min tid, så jag ska komma vidare till webbutbildningen. Richard, det är gott om tid, så du behöver inte känna dig stressad. Åh, tack. Tack, tack. Den 8 januari kommer det här bli tillgängligt. Och den är för skolpersonal att lära sig hur de ska göra saker i provplattformen. Den kommer vara öppet. Så vi öppnar den 8 januari, sen kommer det finnas. Så det är som ingen stress, man måste inte göra det då. Man kan vänta. Det finns två huvuddelar. En är riktar sig mot att administrera. Och då är det de som har rollen rektor eller skoladministratör eller provadministratör som behörighet att göra de här sakerna. Och ni kan se några av de olika moduler i utbildningen. Och sen så finns det en annan del som jag ska bara hitta. De riktar sig till lärare framför allt, oftast tänker vi. Att genomföra prov. Att vara provledare, det är som det som sker i klassrummet under tiden. Man behöver göra vissa saker i provplattformen när eleverna är som framför dig i klassrummet. Innan man börjar behöver man markera till exempel att om det är någon som är frånvarande. För den gör att de inte sen kan logga in hemifrån, vilket vi inte vill. Om de ska göra provet behöver de vara på plats. Kommer finnas en del av bedömning, att bedöma och se resultat. Vissa delar ser ni, det här är utkast, så det kommer kanske se lite annorlunda när det kommer. Och jag är lite osäker om de kommer i mars eller tidigare. Men ni vet ungefär, så har vi tänkt. Ett exempel på de saker som kan finnas i varje modul. Många har en instruktionsfilm som visar hur det ser ut i provplattformen för just om just den uppgift som den pratar om. Det här är om tilldelade roller. Det finns en simulering i webbutbildningen. Så det ser ut som provplattformen, men det är inte det. Och man ska göra vissa saker, så att den som har ju ett klicka här och gör det här, och två väljer den här eleven och tre man får som navigera runt. Reflektera kring ett scenario. Vi försökte komma några saker som skulle kunna hända, till exempel vad händer på provdagen om Sara som är klasslärare för 6A kan inte komma till skolan för att hon är sjuk eller ska ta hand om ett sjukt barn hemma. Har ni rutiner för det? Vissa saker är ju som väldigt likt om man har pappersprov. Det behöver man också kunna sätta in någon. Och vissa kanske är nya i den digitala miljön. Och sen kommer det finnas i de allra flesta moduler, om inte alla, en manual i PDF-form. Och den är utan bilder, så att det går att skriva ut och ha den vid sidan av om man vill ha den bredvid sig när man antingen genomför provet eller gör bedömning. Så vi hoppas att det blir bra stöd. Vi har testat det eller visat och fått återkoppling i flera omgångar med de skolor i försöksverksamheten. Så den har blivit, vi hoppas att det blir bra stöd. Vi tror det. Och just när jag pratar om försöksskolorna, vi har gjort en del tester med dem, men under i september och oktober gjorde vi med flera stycken att försöka gå hela flödet från att skolan har uppgifter, de skickar dem till Skolverket, de tilldelar prov till elever och genomför och bedömer. Vissa lyckades bra och vissa hade flera utmaningar.
Vi också lärde oss en hel del om att vi kunde ta tillbaka för vidareutveckling av provtjänsten och vidareutveckling av vårt stödmaterial. Så att det var väldigt värdefullt för Skolverket i alla fall, men jag tror också för försöksskolorna. Men för dem där det gick bra, då för många av dem där det gick bra för i testerna så fanns digitalisering som en del i hur man systematiskt kvalitetsarbete. Att DNP fanns med som en del i hur man digitalisering. Så DNP var inte vid sidan av. Det fanns integrerat och att det var ett prioriterat område. Också att samverkan mellan skolverksamheten och lokal samt central IT. Vi tror att det var oftast en större faktor hos en större huvudman och kanske mer hos kommunaler där det kan vara en skillnad mellan en IT-förvaltning som hanterar IT för hela kommunen och skolförvaltning eller flera skolförvaltningar där det kanske inte tidigare har varit lika mycket kontakt. Vi tror och har hört från många enskilda huvudman eftersom den finns endast syftet är skolor. Därför är som IT-funktionen mycket tätare kopplat till skolan och inte annat. Har du fler exempel där de drev det som ett internt projekt? Och om de gjorde det lyckades när de hade en tydlig mandat, berättade försöksskolan. Om det är möjligt att använda befintlig teknik, för då finns det mycket kortare startsträcka än att införa något helt nytt. Och att tekniken behöver finnas för att skolorna kan gå vidare. Så att i försöksverksamheten var det skolorna. Men för i flera exempel där det var större huvudmän som de behövde vänta på eller var som beroende av att IT-funktionen, avdelning, förvaltningen gjorde klart de tekniska förutsättningarna innan skolan kunde göra något som på deras nivå. Och sen så önskar alla i försöksverksamheten att kunna testa mera. De vill kunna testa. Och den leder ju ganska fint till nästa bild där vi pratar om stöd. För testerna är en av sakerna, men inte den första punkten. Vi har en DNP-guide, den är övergripande om allting, men det finns en del som är om de tekniska förutsättningarna. Det finns en del i guiden är att hitta ett nuläge och det finns ett par självskattningar man kan använda. En som är mer huvudmanna övergripande nivå och en annan som är skolnivå. Om det är så att ni är en huvudman som har varit en skolenhet, då är det ändå bra att göra båda för de har lite olika områden så man får en bättre helhetsbild om man gör båda. Och den kan vara, om ni inte vet var ni ska börja, är det en väldigt bra plats att börja. För den kommer ju som peka på vilka områden, alla men om vi pratar teknik, vilka tekniska förutsättningar ni behöver jobba med. Och vilka ni kanske redan har, klart. Vi har en teknisk vägledning och den fokuserar på områden som jag och Åsa har nämnt innan. Det är som att överföra uppgifter så att de användare, elever och personal som behöver komma in i provtjänsten finns, skapas konto till, att kunna logga in, alltså ha en inloggningstjänst, att vara med i en federation och ha e-legitimation till lärare. Så de fyra områden täcks i den. Och har några enkla frågor för att komma fram till var ni är och vad ni skulle, vilket stödmaterial det kanske finns för att komma vidare. Vi har tekniska verifieringstester. Jag lägger in länken till alla de här sakerna i chatten lite senare. Vi har några instruktionsfilmer som är fokuserade på tekniska förutsättningar. Vi har andra om andra saker också. Men en av mina ombud publicerade för några dagar sedan. Och om administration provtjänsten kommer flera om de olika saker man gör. Några kommer ut i december som man kan göra snart. Och sen några till i januari och februari. Sen genomförde vi en hel del webbinarier själva. Nu är vi till slutet av hösten så det enda som finns kvar i vår serie är en frågestund för huvudmän. Det är ungefär en timme där den 8 december där man kan komma och ställa frågor. Fokus är teknik och tekniska förutsättningar men ni kan ställa vilka frågor ni vill. Ibland kommer det några som är väldigt tekniskt inblandade eller tekniska frågor.
Men vi är öppna för alla frågor. Så ni får gärna komma dit om ni har frågor. Och sen den 31 januari har vi har gjort det 2 gånger under hösten, men en digital förberedelsedag. Det är under dagen har vi olika inslag med olika fokus. Så ni kan titta på den. Vi planerar för att göra ungefär en i månaden under våren, med lite olika fokus beroende på vad det är som är aktuellt just då. Men de har vi inte satt upp datumen ännu. 31 finns inte på vår kalender, januari finns inte på kalender ännu, men den kommer bli av den dagen. Men om teknik. Den 8 januari som är inte skrivit in, det är fokus på lärare. Så den finns också på vårt.